vinden blåser kyligt. Mm. Och skören ser inte ut att bli bra i år heller. Nej, det är förstås. Prästjäveln. Nu är det dags. Nu är stunden inne. Är ni beredda? Ja du, Abraham. Nu kommer din fråga. Ja. Vilka var Isaks fyra söner? Isaks fyra söner. Ja. Det var Betty. Ja. Och så Harley. Ja. Och cancer. Cancer, ja. Vem var den sista? Och så Lili Renkemyre. Ja. Det var rätt. Ja. Du har läst din katekes. Ja. Ja. Vilka var de två stammarna i Judaland? Det var Sion. Ja. Sen var det var... Tänk nu! Säger du fel nu så kommer det att gå olycka i byn. Så tänk nu innan du svarar. Hebrai. Ja! Det var rätt. Här hade ni en djävulens tur. Det var bra det. Ja, Nils Gustav. Nu är det din tur. Här är det då. Ställ din fråga. Ja, nu är det tur. Det är en enkel fråga. Och tänk nu, som jag sa till din gode vän. Jag tänker. Svarar du fel, så kommer du dra olika över hela vin. Nämn ett av de 10 Guds bud. Det var en enkel fråga. Ja. Tror jag klarar den. Ja, låt höra. Buden, det var väl de han... Jesus pratade om. Ja. Vad var det han sa? Svalorna är gula. I månenattens sken. Men Gud, man, vad har du gjort? Va? Förstår du inte vad du har gjort? För jävlen! Nils Gustav Orlov! Nej, jag har honom!
Det är det senaste skvadret. Ja, vad var det? Jag hörde att gamla Hercules plugga ihjäl sig själv i åkern i morse. Massa blod var det. Tog flera timmar att plocka upp det. Jag hörde att det är älvor som gör det. Det var fan inga älvor. Man, den där Nils Gustav jäveln. Han den där. Han som misslyckades. Ja. Han glömmer man inte lätt. Många säger att han inte gjorde det. Men fan att det var han som gjorde det. Ja, det är det. Han har väl legat med häxorna. Jag säger väl det, ja. Det är fan också. Det är tung. Så det, där kommer Job. Hej Job. Hej. Hur är det med Suran och barnen era? Jo, det är väl med dem. Men det är ju inte alla, det är så väl med här i byn nu. Så vi ska ha bymöte nu får vi sluta jobba, pojkar. Nu ska vi prata om det som har hänt här i byn. Bymöte? Det var länge sedan vi hade ett sånt. Ja, men nu är vi med Hercules och Abraham och Moses och alla uppe som... Nu måste vi ha ett möte och tala om detta. Okej. Jag är på dig då. Ja, hoppas att man bara vill ha det. Det kan vara brorsamt att ha honom sen efter. Kyrkmötet. Ja. Då tar vi då. Hej Benny! Hej! Hejsan här! Hej Björn! Hejsan! Hallå! Hej! Hej Emil! Oj! Jag sätter mig här då! Han missade sitt katekesförhör. Ni vet ni alla vad det innebär, eller hur? Ja. Ja. Då vet ni också att Guds straff kommer att drabba vår by om vi inte gör någonting. Vi måste göra någonting nu. Eller hur? Ja. Ja, det här blir bra sagt. Ja. Du får, vad ska vi göra? Vad ska vi göra? Döda honom. Döda honom. Vad säger du? Döda. Döda honom! Döda honom! Döda honom! En djävulens Olof! Döda honom bara! Döda! Han säger... Vi kan inte låta en sån särskild leva, det är han säger... Döda honom! Satan! Se det för du! Vi måste göra någonting att göra. Jag hörde att ni har problem. Kanske kan jag hjälpa till. Båten avgår idag. Ja.
Från Sverige. Jag söker någonstans och slår mig ner. Så det finns väl ledigt land här. Jag har hört att jag är större än Sverige. Oj, oj, oj. Jävla amerikaner. Men jag är inte amerikan. Jag är svensk. Ja, ja. Okej då. Ja. Vänta. Ja, ja, ja. Då får vi ta fältjägaren. Här. Ta en reding. Det är ju bra. Han dricker som en man. Ja, det var en lång jävel. Nu ska jag visa dig en jättefin plätt land åt dig. Ja, ja. Lyckan ler genom de mörkgröna tistlarna. Hej på dig, fältjägaren. Ja. Om du vill jag hjälpa att hitta er och bygga någon så är det bara att komma till mig. Ska jag hålla i tankarna? Det blir mörkt. Ja, du svänger för det, så kommer jag. Solen skymmer på Jesus grav. Ja, då har du fattat. Har ni sett Gustav Orlov? Du har inte sett någon Orlov, så är det. Du har fläkt där, så är det. Ja, ja, ja! Det där var satans dumt gjort! Nu ska du dö! Nu ska du dö! Satan! Nu kommer att få äta din skapare! Du kommer inte behöva lida länge! Nu är det slut! Satan! Det är nog bäst du går nu.
Kom ihåg dig. Så det är bäst att gå via mig och ta lite varma kläder. Men okej. Du verkar lyssna. Det är dig för! Du har stått snön och lagt sig i. Ja. Det är inte så här mycket vacker snö som jag var en liten knodd i dalarna. Ja. Har du aldrig sett något så vackert? Ja. Det är ditt. Något i alla fall. Amerika. Amerika. Är det en speciell plats? Det är det sannoliken. Visste du att indianerna kallar det för Chicago? Men jag... så kallar det månatens gula duva. Det var ett bra namn. Det måste vi ta en skål för. Jag dricker för denna sagolika plats. Där gudarna själva måste komma och vistas. Ge mig yxan nu, så jag kan ta den här platsen till att bli min egen. Gör så! Det är ett bra sätt. Ta den här flaska medan jag hugger. Håll denna. Det här ska göras under bar himmel. Till Gud och Babylon, nu är detta träd mitt. Frise! Frise Gud! Det är mäktigt tung. Ja. Gratulerar! Tackar! Jag känner dig som en ny man. En ny man som ler i Guds ansikte. Det är du onekligen. Snabb skål först. Sen ber jag. Du är ägg. Kom nu. Nu går vi. Vad värst var det var brant. Slanta mig, den har dollars. Nej, det blir inte fråga om. Ja, men snälla någon. Nej, det kan jag inte ta emot. Men snälla någon. Nu är det bara jag och Gud, själva, gängarna. Men snälla någon. Nej, det går. Jag säger till dig, det är min grej det här. Men du måste tro det, du är bra. Själv här. Nu får du sluta. Inte ha dina pengar. Jag är ju en Orlov. Men... herregud! Ännu en gång besudlar Kain mina händer med hans blod! Jag måste fly!
det ut för något? Det måste jag kolla upp. Herregud, vad har hänt? Hallå? Hallå, vakna! Han vaknar inte. Hallå, jag måste hämta hjälp. Stanna här, du kommer klara dig. Jag hämtar hjälp. Stanna där! Hannes? Hannes? Vad har hänt, kar? Jo, han är död. Det var en massa blod. Det sprutade och han skrek. Det var han främlingen som dödade honom. Han dödade honom. Ni måste hämta hem honom. Hämta honom. Han ligger där borta. Jo, nej. Vi måste hämnas, Joe. Samla upp ett uppehåll! Ja, vi samlar upp kararna. Okej, vi har inte haft ett riktigt kul uppehåll för länge. Kom! Men Hannes då? Skit i han! Orlov! Nej! Kan det vara sant? Alldeles av ord! Orlov! Jag tittar, där kommer Joe. Va? Va? Jag ser inte. Va? Vad säger du? Han säger att han letar efter var alla är någonstans! Ja, fan, du är död ju! Vad säger han? Vem, jag ser inte, vem är det? Va? Vem är det? Vad säger han? Han, ja. Men han är ju blind ändå. Va? Vad gör han? Vad säger han? Vad är det han säger va? Vem är han? Det är Joe! Va? Jo. Herregud, var är de någonstans? Ja, när de skulle gjorde ett uppehåll och skulle leta upp den här främlingen. Gjorde de? Var är de någonstans? Va? Inte fan vet jag. Du vet inte. Vad säger han? Han frågar. Jag måste gå. Men stanna kvar ett tag. Jag ska berätta om den här gången när jag var kvar. Är han kvar här, eller? Satt här i snart ett dygn på den här Ben Gurt. Vi kommer inte aldrig hinna i kapten här. Är det här ditt första uppbåd eller?
Det heter vi Ben Gurt. Det här är X-Jack. Vi två kommer leda den här expeditionen. Efter jävla Lalov som har gått grymma brott mot staten. Han ska dö. Och det är ni som ska döda honom. Ska vi se vem som är här? Busar. Då har vi Avery Packets. Danse. Ja. Ja. Hej. Ishael. Ja. Och Poco Texas. Ja. Patetisk samling. Ja. Och här har vi en bänk med riktiga mördare. Kul att se. Tös Anders. Tjena Ben. Tjena. Härligt att ha dig med oss. Åh. Tänga Lars. Hallå. Åh. Kul att se dig. Åh, vi såg ju Mats. Senaste gången jag såg dig så var det i finkan. Vill du hem då? Det är Jonas. Vad är du här? Ja, det skulle vara ett uppehåll här så jag kände att jag skulle döda ute så här. Det är bra. Stann upp en grej. Då drar vi. Ja. Ja. Nu är det då. Ja. Ja. Vi har nacken av han. Jävling svargar! Du kommer! Helvete!
Tror du den är online? Jag vet inte, jag såg den. Fan vad det är då? Fan! Vad hände? Var det inte bara en vi ska jaga då? Nej, vi sticker! Ja, det är inte bara! Jonas! Det var inte det här då! Vad fan men... Det är en man! Nu kommer en man! Ta dem! Dom! Ja, kom igen då! Kom då bara! Håll an! Bra för segern. Skål för ditt mod, arme sate. Jag sticker. Spring då, Arno. Ja. Väl segare. Din stund är kommen. Det ska alltså bli två om. Grandante.
måste upp och fuff. Röst. Och nu ska den rösten skalla över vinterna när du dör. Va? Nils Gustav? Ja! Jo! Jo, är det du? Du lever. Och min bror också. Det måste vara den kära Johannes som pappa gav bort för en skål med rovor när vi var små. Är du här? Ja, det är jag, Nils Gustav. Fallet döda mig inte. Jag är här nu. Jag kan förenas. Frise Gud! Frise Gud, vad säger du igen? Ja, det kan vara. Vi ska fan mig inte åt. Nej, akta dig! Vad är det som händer? Vad är det som... Jag ser dig, Orlov. Och jag har länge sett dig. Du vet vem jag är, Orlov. Det vet jag inte. Jag har följt med dig en längre tid. Och här har jag det kontrakt som du slöt med djävulen. Kontrakt? Jag har inte skrivit på något kontrakt. Det har du visst. Se din namnteckning här i blod. Minns du inte, Orlov, hur du skrev under djävulens kontrakt? Jag se här. Du har sålt din själ till djävulen. Det verkar onödigt. Men han har sålt den till mig, så nu är du min. Oj. Och jag är här för att återkräva din själ. Om du spelar dina kort rätt, Orlov, så kan du få bli min högra hand. Men jag är ledsen, herre död. Det finns ingen möjlighet. Jag har en varmt lätt land och en fina träd att skördas. Och det är snart ekollonens tid att skördas. Beakta då detta, Orlov. Jag tar dig när helst du minst anar det, men nu ska du få fullfölja ditt öde. Men kom ihåg den här dagen, Orlov, kom ihåg. Farväl då, herr död, och säg hej till kamrat djävulen som jag så varmt känner för. Det ska jag göra, Orlov. Far i frid. Klara det! Vi är! Vi var! Vi är! Världens kungar! Ja visst! Oj, nu är det gott. Aaaaaah!